Det var tidvis väldigt hetsig stämning här på Alexanderplatz i centrala Berlin, och då var det mest Delinka, alltså Vänsterpartiets anhängare, som stod med längs med gatan här bakom mig och skrek och sjöng ramsor åt AFD, som hade sin valvaka på en balkongterrass här precis ovanför mig. När jag kom hit tidigt igår kväll så kastades det flaskor, det uppstod ett eller två bråk, men det var såklart väldigt kontrollerat av polisen, som också stod längs med hela gatan och ut med torget här bakom mig. De tog aktion så snabbt någon närmade sig balkongen där AFD stod, och hade som sagt helt enkelt situationen helt under kontroll. Det blev tidvis hetsigare stämning då och då. På slutet dock så avtog demonstrationen av sig själv, så ungefär runt 11 på kvällen igår så omhändertogs två personer av polisen här på Alexanderplatz. Men någon timme sen efter det så avtog demonstrationen helt enkelt av sig själv och alla anhängare drog sig hemåt. Belen, du är ju på plats i Berlin. Hur skulle du säga att reaktionerna i övrigt har varit efter valet? För resultatet ses ju ändå som väntat. Ja, precis. Alla som jag har pratat med är sin partiledare trogen, till exempel Martin Schulz, många SPD-väljare som vi pratade med igår, men som ändå verkligen också har väntat sig den här utgången av valet. Redan vid 6 igår så var ändå rösterna räknade och väldigt tillförlitliga, och det var då som man insåg, ja, vi hade väntat det här, men vi hade ändå, de stödde ändå sin partiledare, till exempel Martin Schulz, lika mycket för det. Och när jag var på SPDs valvaka igår så sa de återigen att de visste att Merkel skulle vinna, men de blev extremt glada och det blev ett stort jubel när Martin Schulz kom upp på scen och meddelade att han kommer starta en opposition mot Merkel. Han har ju tidigare den här sista terminen suttit i parlamentet med Merkel, men det blev alltså väldigt glada reaktioner och väldigt stort jubel igår när han meddelade att han nu kommer ta opposition.